vilken taktik nu då? Ja, det, jag vet inte. Vi kör väl på den som är närmast, hoppas jag. Det går vägen idag. Ja, lite nervöst faktiskt. Det kommer nog bli jobbigt. Jag har inte kört sedan på ett halvår. Men du gillar sånt här? Det här så blir skoj. Det är ju suverän bana och suveränt väder. Och det har jag längtat många år att kunna få köra. Det var jag körde någon gång med Thomas Fransson för en 20 år sedan kanske. Så att det ska bli kul. Vem är du? Du har lite meriter i det här med motorcykeln. Jag vet inte, jag har väl 16 SM-guld blandat på några SM-guld i cross och några lag-SM i cross och 5 SM i backe också. Och sen har jag väl varit 7 i VM som bäst ett år och lag-VM-silver och lag-VM-brons i cross. Du har varit med många år här. Ja, jag har varit åtskilliga gånger. Går det minnas hur långt tillbaka? Ja, det är väl, kan du säga, närmare 20 är det säkert. Ni får köra max 3 varv åt gången då. Det är lite spektakulärt på ett ställe. Ja, vi åker igenom ett hus. Gör vi. Lycka till. Det är lite roligt. Men det sa att det fick ducka för att komma in. Ja, jag tror det. Jag åkte efter en in i huset igår och det är nära. Hur ska ni lägga upp det då? Jag ska väl köra först i alla fall. Försök åka 3 varv för att se om jag orkar det. Fan, du verkar ju redan trött. Ja, hur han? Hur kan han åka hem den? Han har fått dagens dos av varmsjåkning. Är det snabbt på mastervarvet som gäller? Så är det ju. Så är det. Så att det är helt rätt. Du har fattat det här precis. Hur är taktiken här? Kör tenor bara. Stupar. Ut för 100% bara öka. Stupar. Vad fan, det är bara mastervarv, vet du? Ja, men vad fan. Det var igången. Då går det hårt. Är det tävling? Tävling, ja. Här är blodigt allvar. Är du startsnabb då? Ja, jag får hoppas det. Förra året då? Ja, då gick det bra. Då tog vi starten och så körde vi oss till ledning. Och vann. Så det kändes bra. Är du först i startledet? Ja, som vanligt. Så du tittar bakom någon gång? Nej, det har jag inte tid med. Jag kommer vara jagad. Vad tror du om farsan nu? Han kommer inte vinna. Han kör nog i bäcken, tror jag. Nej, inte mycket.
Kör man 3 varv i stöten? 2. Kör vi. Det känns för det sista då, när du kommer in i skogen och får lite kramt eller skönare och bara åka 2-2. Får du köra om någon då? Inget, jag bara släpper förbi hela tiden. Är det lika varmt som det ser ut? Ja, det är varmare då. Hur är det där ute då? Ja, det är fint. Jag bara kör. Du ångrar inget? Nej. Vad fan hjälper du inte med lakan? Nej, det får han sköta själv. Jag var lite trött när jag kom i mål. Då kan han skjuta lite. Hur går det för dig då? Jo, det går bra. Gör. Ligger du i täten? Nej, det gör vi absolut inte med. Jag har lagt på i alla fall. Inga större bekymmer. Är det besvärliga passager? Ja, det är ju i skogen. Granskogen är ju lite djupare på stället, men det finns ju mycket spår värdiga på. Det går bra.
Hur är det inomhus här? Farsan tempot? Ja. Det går bra för att du är snabbare. Ja, jag hoppas det. Då kommer vi upp den här sidan. Jag får bara tid upp. Klarar du fan? Ja. Man orkar fan inte längre, man är ju otränad. När gick jag upp i ledningen då? Voilà, tredje varvet tror jag. Lite innan bytet, på första. Och vad leder ni med nu då? 2 minuter ungefär tror jag. Kör ni jämnt, du och Säll eller? Jag vet inte, jag har inte sett någonting, men han håller bra fart, det gör vi nog. Gärna motstånd? Emil och Linus ligger bakom oss nu, så bröderna ligger och jagar. Han är slänger nu. Vad fint det här. Trevlig tillställning detta. Vaktarna sätter i. Nej, det är dåligt med det här, men det var roligt att köra det här. Det var fantastiskt fint. Jobbar han att köra va? Mycket. Det är värst ett adjo. Hej. Annars? Jo, det går bra. Det är roligt. Det börjar bli ordentligt därför att man har träckt. Hur är det nu i täten här när några varv kvar? Ja, det är tajt här nu. Emil Andersson och Anton Ivelius har kört in 1 minut på Emils sista vända på 3 varv nu. Så nu kommer det bli tajt. Det är ungefär 25 minuter kvar att köra. Så nu kommer det bli väldigt tajt det sista. Anton kommer köra 1 eller 2 varv bara lite taktiskt och så tar Emil över det sista och försöker köra ikapp den sista ledningen. Sköta sig att du vandrar plockar nu. Ja.
Nej, de plockar lite har jag sett, men vi får väl hoppas att det hänger ihop. Det har blivit lite tröttsamt i armar och ben. Vi får väl hoppas att det hänger ihop. Det är 3 varv kvar. Ja. Vi får lägga in nästa växel nu. Ja, ja. Är det stressigt i slutet nu? Ja, fy fan. Det är jobbigt. Men vad sen göra? Möjligheterna finns att komma först. Ja, faktiskt. Om man ligger på tillräckligt så kan det gå. Vad skiljer jag nu då? Ja, vad är det? 2 minuter tror jag. Jättegod fara. Jag vet inte, kör motkörkeln här. De har gjort nu, de har kört testband, det är lagom. Får du inte köra mer nu? Nej. Tänk om man bryter nu då? Nej, han bryter inte. Bryter aldrig. Hjälper du inte farsan? Va? Hjälper du inte farsan? Nej, jag orkar inte nu. Ja, för mycket jävla sten. För på att slå i kull. Får köra sista varvet tror jag. Ett varv kvar. Jag tror jag får ta det. Det ska gå. Får hoppas det hänger ihop. Trampen är borta. Ja, han ligger och lurar i bakgrunden hela tiden. Här ser de på tecken. Vad fan har du gjort med tröjan? Det är länge sedan jag tror. Ingen aning. Det är bra nu när jag vann. Vänta ihop. Ja, det var ett tag sedan jag var med i Tiso. Senast. Det var 4 år sedan. Så jag känner mig lite sliten nu, måste jag erkänna. Vad är det som är värst då? Nej, det är handen här. Det är en här. Jag tror att jag har en här badtunnel. Får operera det till nästa gång. Vi har lånat kompisen motstrycket för min. Min är inte riktigt up to date, om du säger så. Så men du är nästan nu? Ja, lite fetare och lite äldre, om du säger så. Senast. Jo, det känns bra. Krampen börjar släppa nu när det är slut på racet, typ. Så det är, eller sådär. Är det något som är svårt på banan? Nej, den är jättefin och spåret är fint. Det var lite halt i början, men nu har det blivit mycket bättre. Mycket 2. Ja, vi får se om Emil tar det sen. Dagens hoppning? Slagigt, tröttsamt, jävligt roligt. Vad var det idag då? Det var roligt. Det var jobbigt, jag tog inte tid, men det var jätteroligt. Har du gjort några prestationer? Kött förbi och sådär? Nej, inget att skryta med. Det är en vurpa och bromsa, stopp och har gjort i skogen. Men det var roligt, det har gått bra. Om ni jämför med år tidigare? Det är nog bättre tror jag. Lite mer stubb och sen lite mer öppna fält. Alltså på ängarna är det inte så mycket skog, så det har varit gött. Är det arbetskamrater det här? Jo. Vem var värst av nu då? Jag vet inte. Det var nog Robert. Det tror jag. I sällan har tidigare. Men man räknar inte så när det handlar om lagtävling? Nej. Nej. Jobbar i team. Starter? Var jag. Körde 3 varv och var uppe i ledning på det 3:e varvet. Vad var differensen som minst i tvåan? Var det någon minut eller? Kanske. Där var det. Jag vet inte. Jag har inte kollat. Noll koll. Banan? Den var fin. Det blev väl lite gropigt och stenigt blev det, men det ska det vara. Så det här, man höll sig fin faktiskt. Det här med huset då? Ja, det var lite spännande. Men det var inga problem för mig heller. Nej, det var lugnt. Flippar i vatten. Jag stigit lite förra året, tycker jag inte riktigt så bra. Nej, 4:e plats var det i fjol. Så nu då startade vi i sista led. Nu fick vi äran att starta i andra led. Så att då var det lite större chans på det hela. Ja, hur gick det med det här att kasta boll och däck? Ja, Robert han missade ju sina däck där, men jag räddade upp det med 5 bollar i 10:an där så. Säker kille.